Avslutningsvis så ska jag beräkna och tolka funktionens k-värde. Och k-värdet är ju då förändring i y-led genom förändring i x-led. Sådär. Och förändring i y-led, det är förändring i hårets längd. Och det går då från 27 till 34,5. Och hur stor är förändringen? Så då slår jag 34,5 minus 27. Och då får jag det till 7,5 cm. Så förändringen i y-led är 7,5 cm. Och här då, vad är förändringen i x-led? Jo, jag har ju först 2 månader och sedan har jag 7 månader. Så förändringen från 2 månader till 7 månader, det är 5 månader. Sådär. Och så sen så slår jag 7,5 delat med 5. Och då får jag det till 1,5. Så svar K är lika med 1,5. Och vad betyder det då, K-värdet? Betyder, eller du kan skriva K-värdet 1,5 betyder. Att, sådär. Och nu är frågan, vad är delta y? Alltså vad betyder y? Jo, det är ju hårets längd. Och x, det är ju då månader. Så det här k-värdet har en enhet som är längd per månad. Och hur någonting förändras är också k-värdet. Så här har vi förändringen i y delat med förändringen i x. Alltså förändringen i hårlängden delat med förändringen i antalet månader. Så k-värdet betyder att hårets längd ökar med 1,5 cm varje månad. Hårets längd ökar med 1,5 cm per månad. Så, det är vad k-värdet betyder.